välkomna till en ny vlogg här från Oskarshamn. Idag är den 28 och vi har varit här sedan i måndags. Och igår så åkte vi lite på en dagsutflykt till Öland. Så det finns en vlogg på det också. Så kommer det komma en vlogg på det. Det är alltså Kristoffers mamma och kille som har en husvagn här. Så de bor här under hela sommaren. Så det är jättemysigt och vi har faktiskt en liten egen stuga som vi sover i. Men jag är här nu för att jag skulle leta Kristoffers plånbok och bilnyckel. För att han är helt hysterisk och hittar inte dem. Men så självklart hittar jag dem på en gång när jag kom upp hit. Så nu ska jag gå ner till dem och äta lite frukost. Så jag tänkte att ni ska vlogga lite idag så ni får se hur mysigt vi har det här. Varsågod. Ja, men vart låg den? I skötväskan. Mm, vart? I facket där inne. Jag hade panik när jag letade. Jag gjorde bara så här. Ja, jag märkte det. Det låg jättesynligt. Jag hittar alltid som vanligt. Hylke! Tilly, Tilly! Lycke! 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 Hallå! Hallå! Typiskt med panik. Jag vet, då får du jättepanik. Ja. Nu ska vi ta frukost! Farmor? Ja. Ja. Hej då. Hej då. Hej då. Ja, det är inte så långt bort till vattnet direkt. Nej. Där har vi vattnet. Och här är deras husvagn. Husvagnen då? Hej. Ska du också bada? Ska du gå och diska du? Nej, jag ska åka och köpa välling. Är du trött älskling? Titta på lille snurpan här ute som ska bada nu. Ja. Och så går ner sen jag också. Dags för diskning och frukost. Det är sådär jag vill göra. Men du får inte ta motorcykelkörkort. Jag tycker att tittarna ska få välja. Ska jag få ta motorcykelkörkort eller inte? Eller så ska han få vänta tills han har gått i pension. Fasen, jag vill ju ha det nytt. Du har spott på hakan. Nu diskar vi. Kök och disk. Jag tycker ändå om det som får att folk tycker att du ska göra det. Minst 100 säger ja, då får jag ta det. Nej. Jo. Nej. 200. Nej, vet du varför? Jag vill att mina barn, eller våra barn, ska ha två föräldrar. Tänk om du skulle dö en olycka. Ja, jag kan dö när jag går över ett övergångsställe. Ja, för ska man riskera? Om man kan undvika? Ja. Så kan man väl... Ja, men jag hade inte tänkt att dö. Bara för att jag åker på motorcykel. Jag vill bara... Jag kan dö på en cykel. Slutdiskuterat känner jag. 200. Nej. Om 200, 500. Nej. 1000. Nej. Jo, om 1000 säger jag. Om 1000 säger jag. Då kör jag. Ja, vi får väl se om det blir 1000 gillningar då. Nej, 1000 ja. Man måste skriva ja. 1000 ja i kommentarsfältet. Ja. Då kan jag fundera på saken. Nej, inte fundera. Då får jag göra det. Jag känner så bra när det är gör du, älskling? Jag har fått en sån här... Har du fått block och papper av pappa? Vad har du ritat för något då? Studsmatta. En studsmatta? Vad fint du ritar, älskling. Ja, för jag gjorde någonting. Okay. Vad gör jag nu då? Vet du vad mamma ska göra nu? Hon ska lotta en vinnare. Som mamma haft en tävling på. Ja, just det. Nu ska vi fixa nu. Vad var det man vann? En marmorbricka. Marmor. Nu har vi valt ut en vinnare. Det tog sjukt lång tid. Jag har aldrig haft en tävling förut. Det är värsta krångligt ju. Eller hur, Kobbe? Jag sitter och pratar med vloggen. För att man kunde inte bara se så här. Ja, men jag har ju fått 88 kommentarer. Men sen så är det ju inte alla kommentarer det är som tre taggade vänner som var tävlingsreglerna. Utan ibland så är det ju en kommentar när man bara vill skriva någonting snällt. Så då var jag tvungen att ta bort dem.
Och sen är man ju tvungen att kolla den som har vunnit om den personen har följt reglerna. Men nu fick jag en rätsida på allting. Så lilla vita lyan, grattis! Jättekul att det var så många som var med och tävlade. Och jag hoppas på att jag kan ha en tävling snart igen. Den här lilla fröken har nästan börjat sätta sig själv nu. Oj! Bonk! Sätt dig då, får se. Sätt upp då. Kom igen, älskling. Adde, vad har du fått för någonting av farmor? Fick en cykel. På loppis. Gulligt. Ja, jag vet. Ska jag bära cykeln då? Klappa dem? Vilken då? Det är ju tuppen ju. Det var han. Har du sett Adi? Åh, vad äcklig han är. Nej, han är inte äcklig. Han är jättevacker. Men får man klappa dem? Vad hette det här stället? Fällbo? Nej. Fallebogård. Det är typ... Ska vi gå och läsa? Det här ligger precis i närheten av campingen. Havslätts camping. Så hälsa på Pelle. Vad är det, typ som en 4H-gård det här eller? Nej, jag vet inte heller. Det är bara mysigt. Kolla här, bor Pelle. Får man gå in så här? Vad mysigt. Men om vi, som sagt, jag respekterar att de vill lämna mig ihop. Nej men titta Pelle. Oj, det var en stor Pelle det. Pelle. Sjuk kanin röra i. Det kändes ju... Kaninen! Men titta! Hej! Sjuk kanin röra i. Vad fina! Var de här borta då? Det står ju överallt. Sjuk kanin. Nej men vad obehagligt. Ja men det är för att ingen ska peta på. Den här är friska kaninen. Varför inte här? Hej. Får jag titta? Gud, vilken mysig gård. Det är för att det luktar så mycket hö. Jaha, bara sjuka kaniner. Det känns lite obehagligt. Jag är på cykeln där. Adli, vad gör hönan? Du tror att hönan kan cykla? Akta, nu tar han cykeln. Nej. Eller en tupp kanske. Adeli, han kan inte cykla. Han kan inte cykla. Hittar vi ett litet utegym också, det var ju trevligt.
Kom igen, älskling, kom igen. Det är säkert flitigt. Ja, det kan jag tänka mig. Det är ju skitbra. Det är tyngre än vad det ser ut det där. Åh, vad stark du är, älskling. 10, 10, 10. Du har 2. Gud! Kom igen då. Yay! Nu är det bara 9 kvar. Jag skyller på klänningen. Ja, ah, okay. Ja, men det får man ju. Kom igen, Radhi. Kom igen, Radhi. Kom igen. Push it. Nej, det var fruktansvärt tungt. Vad stora ben Lycke fick i plötsligt. Och vilka stora fötter. Benen sen som har cyklat upp den här backen. Är det Addi? Vart du trött? Fick du ett litet skiftbyte? Ja, det är en gång då. Där fick han här. Lycke! In i buskarna. Lycke! Ja. Tog syren din plats, va? Tog syren din plats. Vart syren trött? Ja, det är jobbigt att gymma. Ja. Vill du något eller? Ja. Jag heter Håkan. Jag bygger, jag vet det. Vad är dottern då? Hon heter Daisy. Jag kör traktor. Och bygger det. Jag bor på en campingplats. Jag bor på camping. Jag bor här hela sommaren. Jag lyckas skratta. Adelie, vad gör du? Jag tränar. Kan inte du låta farmor få vila lite? Hon är helt slut här nu. Du har för mycket energi. Farmor sover. Jag snarkar aldrig. Det får du inte göra. Dags för middag. Ja, kameran dog ju igår när vi skulle äta middag. Så nu är det helt plötsligt en annan dag. Klockan är 9:30 på morgonen. Och här ligger vi i vår lilla stuga. Hej tjejer. Är ni trötta? Är ni trötta? Ska vi visa hur vi har bott det? Hur vi har haft det här? Hur vi har bott det. Hur vi har haft det här i vår tid i Oskarshamn. Vi har ju haft en egen stuga på campingen. Nu är det ju väldigt kaosigt. Vi håller på och städar. Så här, våningssäng. Litet bord här. Litet pantry. Ett argt barn. Lycke! Utsidan. Jag har sagt att vi ska packa ner allting i bilen idag. Mysigt. Och lite bord. Vi ska ju åka hem om 2,5 timme. Då ska stugan vara färdigstädad. Ja. Åh. Vad glad. Glad. Lilla lakefis. Var du varm? Var du varm? Ah. Nej. Nej, Lycke. Bara titta. Så får inte ta en lär. Bara titta. Kan vi snacka då? Du snackar ju hela månaden och väcker mamma 6 på morgonen. Vi måste ju visa hur fin husvagn de har. Så vi måste ju filma den så att ni får se.
Är det varmt i vattnet, Adi? Ja. Det är det? Du tror det? Va? Vad sa du? Krabba. Vilken tur, för jag tror du sa någonting annat. Vad ska vi göra nu, Ateli? Nu vill lämna nyckeln, ja. Nu är klockan är 11:45. Vi ska lämna tillbaka 12. Ja, nu ska vi lämna tillbaka nyckeln, för nu ska vi åka hem. Tråkigt. Nu kommer jag med, mamma. Nu kommer en till husbil. Mm. Ja, kom nu då. Kom. Det är ingen fara. Nu åker vi från fina husvagnen. Hejdå! Kan vi få en snabb guidad tur här? Hur vi har haft det. Där uppe bodde vi. Där är stugorna. Jag bara, va? Hejdå! Hejdå campingen! Hejdå Oskarshamn!